Brodell, Lundevall och Hellstrup. Lundevall kommer loss från Hellstrup och petar bollen till Lasse Nilsson. Och det är 1-0 för Elfsborg. Snabb omställning i 35:e spelminuten. Lasse Nilsson får signalera för sitt tredje mål för säsongen. Lundevall som är väldigt, väldigt skicklig här i löpningen med boll hela vägen fram. Vågar ta fram bollen och vinna metrar, och Lasse Nilsson som alltid är iskall i avslutet i det läget. Men tidigare, jag vet inte om vi får se det på bild, men Prodell i första läget som är väldigt, väldigt skicklig i bara en liten vickning. Tyvärr får vi inte det på bild. Till Lundevall.